Ja. Behöver humma ordentligt. Det är många som retas över det humman. Du har ju så mycket beundrar den här morgonen. Ja, jag hade ett riktigt beundrar. Jag gjorde ett inlägg om det på Facebook. Mm. Alltså, jag är intresserad om jag kan titta på det. Ja. Kära vänner. Ja. Conny och jag är samlade här helt enkelt. Är vi? Hur var det? Tror du det hände något i helgen? Ja. Det tror jag också. Jag vet till och med att det hände vissa saker i helgen. Men det hände massa saker som jag inte vet också. Så är det. Mm. Men det hände saker. Ja. Vad tänker du speciellt på? Ja, jag tänkte på fåglar. Mm. Ja. Kanske. Mm. Rovfåglar. Till exempel. Mm. Ja, vi börjar väl säga att det är en ny vecka. Ja, det gör vi. Vi börjar med att orientera oss i tiden, tycker jag. Det gör vi, precis. Alltså, det är måndag idag. Mm, det är måndag idag, ja. Det är en ny vecka. Mm. Och då är det dags för ett måndagsmys. Så är det den 28 augusti i nådens år 2023. Ja. Mm. Och du bara dra upp så, tycker jag. Ja, men det gör ju det. Något så in i helvete dessutom. Ja, men lite så faktiskt. Ja. Det här kan inte stå och rulla på tomgång så länge. Nej, inte hur länge som helst. Nej. Alltså. Nej. Inte ens Gotlandsfärgerna går i tider för tiden. De går inte alls faktiskt. Men i alla fall, vädret har blivit så mycket sämre så det blev politiserat och centraliserades i Norrköping. Ja. Mm. Det är ju det alltså. Faktiskt. Mm. Ja. Många är vakna nu. Många är mer vakna än vad de har varit. Ja. Många är mer, förstår mer vad de någonsin har gjort. Ja. Om hur fan systemet fungerar som man verkar inom. Ja. En fantastisk utveckling. Och helt otrolig. Mm. Alla tycker inte det. He? Det gör de faktiskt. Jag minns, jag hade så här på, ja, en 10 år sedan sådär. Ja. Hade jag en sån här ständig beundrarskara som hotade med... Gud vet vad. Alltså. Mm, jo, men jag stötte ju på den här svansen lite innan i början när jag började hänga med det här. Ja, precis. Jag fick min slev där. Men jag slevar ju tillbaka också. Nu är de inte kvar. Nej, idag dök det upp en igen. Men det är väl så kanske om tiden går så här och när man på andra sidan staketet förstår att det här blir ju inte så där jävla bra alltså. När vanföreställningarna faller samman. Det svider och det skaver både här och där för folk nu. Så är det. Definitivt. Man kan väl säga att när verkligheten visar sig vara som de inte vill att den ska vara, men då blir det tjurig. Ja, men det blir så. Ja, så är det. Vi börjar med att tacka, tror jag, för absolut. Gåvor på Swish och på Patreon. Mm. För att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hakar på telegramtjänsten. Mm. Otroligt bra. Otroligt bra att ni skaffar, att ni beväpnar er med ord och kunskap så ni kan prata med folk om det som faktiskt betyder någonting. Och för de som förstår det här så vet ju de redan det här. Vi börjar här med en tweet från Derek Johnson som var hos Cornelia där. Mm. Och han skriver så här alltså för de som är vakna. Ni vet redan det här egentligen, men för de som sover, avskyr, hatar eller tycker man ska dumpa Trump liksom i största allmänhet så därför han är orange och dum. Och ful fysik. Ja, men precis. Alltså, det är uppenbart att de här människorna inte kan se saker i ljuset från verkligheten. Det går inte alltså. Nej, någonting är det som blockerar synen för dem. De vill inte höra talas om det här och... De kan inte hantera den informationen helt enkelt för hela deras när man föredrar sina vanföreställningar framför och beskriver verkligheten som sådan så då hamnar man där man hamnar till slut. Ja, men lite så. Ja, du, fan, om du inte anpassar dig till verkligheten så blir det tjurigt. Det här är inte kärnfysik alltså. Nej, det är inte det. Det gäller ju hela mänskligheten. Och han hänger ju till stora delar upp sina resonemang på så att säga rådande sakförhållanden som till exempel presidentiella rekord eller så här, vad heter det records, inspelning heter det inte, men det heter arkiv ja. Och presidential records ifrån 1973 och
exekutiva privilegier som presidenten har, och exekutivorder 134-89 som gjordes av Obama. Ja, den här delen, det kan man ju säga för de som inte vet och riktigt kanske, men han har bra koll på lagstiftningen, inte minst den militära. Nej, inte minst militär, han är gammal militär. Konstitutionen och sådär. Alltså. Och Joe Biden säger alltså inte i tid då, han uttrycker sig i tid alltså, att det här gjorde inte då i imperfekt då, utan det menar han inte som vicepresident eller senator, alltså han säger att det är Donald Trump som säger det här, och han säger om Joe som president, alltså så gör han inte det. Det blir liksom ett syftningsfel i de här sammanhangen, är det här med språket oerhört viktigt. Man kan väl säga att det enda sättet att förstå det rätt, det är att förstå att Biden är inte president. Nej. Det är det enda sättet som språkbruket blir logiskt förstått. Ja, om Joe Biden var president på grund av 1 och 3 här då, då det här presidentiella arkivet från 73 och exekutivorden här, då hade han kunnat åberopa det. Det hade han ju. Som till en följd av de här tusendalslådorna han hade drällande över hela Nordamerika. Ja, inte korvetten och... Ja, lite sådana där grejer. China, att han någonstans och det kanske var korvetten. För trots allt får presidenten ha dokument alltså. Det får han ha rätt till. Det har Trump visat. Det är väl någon som inte vill veta att det är och, så. Oavsett om man gillar eller inte så är det så här, och presidenten kan alltså ha dokument. Och varför Joe Biden inte åberopat det här då med då sina exekutiva privilegier, alltså, det är ju lite märkligt. Vad kan det bero på? Och ja, hur kommer det sig egentligen att det var just vad Donald Trump gjorde, men Joe Biden gör inte det? Nej, han gör inte det. Konstigt alltså. Ja, jag kan inte förstå vad detta beror på faktiskt. Det finns mitt framför ögonen på alla. Och ändå går det ganska trögt med själva... På det här och det. Ja, det gör ju det. Det gör så är det lite. Ja. Faktiskt. Mycket speciellt alltså. Mm. Och genast kom det in ett troll. Det där är ett troll. Det finns en massa jävla botar nu som håller på och lägger in länkar till Telegram och Join Group Chat. Det borde ju faktiskt Facebook göra någonting åt, kan man tycka. Det kan man ju tycka. Mm. Jag tycker vi gör en sån där insats direkt. Ja. Blockerar. De jävla blockerar rätt då. Det är liksom... Vad fan ska man ha med dem? Ja. Det är svårt att förstå. Ja, det är lite sådär halvknöligt faktiskt. De är lite halv... Ja, de är lite... Alltså. Ja. Liksom. Med det sagt så ska jag ärligt säga att jag aldrig klickat upp en sån här telegramlänk från dessa troll. Så jag vet inte vad det är riktigt så. Men jag blir oerhört förvånad om det är något av vikt faktiskt. Ja, lite grann sådär. Ja, och häromdagen då, det var 5 dagar sedan det där tror jag. Mm. Så fångade en rovfågel något väldigt värdefullt, märker det som. Mm. Och vi ska gå på din den här ornitologiska skolan. Men jag är som sagt ingen hejare på de här flygfänna som du är. Men nu är det ju inte fåglarna i sig egentligen som är grejen. Man behöver väl liksom inte veta hur många äggar. Jo, men du visste ju med den här gråhövdade... Fisköra, men det är klart att jag visste, det stod ju för fan i bildtexten. Ja, men jag tittade bara på bilderna. Ja, jag läser texten också. Trodde inte jag du behövde när du var fåglar. Ja, du tänker så. Ja. Och så har vi det där med han Prigozjin där. Och president Vladimir Putin yttrar kondolenser till familjen till grundaren av Wagner PMC. Mm. Ja, han ska ju vara Stenlund nu. Ja, säger man då enligt DNA. Men det är ju andra sidan Kreml som säger det. De brukar ju ljuga om allting annat. Ja, exakt. Ja, hur kommer det sig att de inte ljuger nu helt plötsligt? Mm. Jag tror de ljuger sig. Om det är meningen att han ska vara försvunnen och så, och kanske inte återfinnas i tidigare form av tappning. Mm. Ja, då kanske det är en bra grej. Ja, det kanske är. Han är trots allt, när han kommer fram så kommer det visa sig att han har nog gjort en hel del insatser för Ryssland. Det betvivlar jag faktiskt inte.
att det är vad som kommer att visa sig. Nej, jag är hyfsat övertygad om att han har varit en del av en större operation som han har varit medveten om sin roll. Ja, rent ut sagt långsiktig planläggning. Ja, så kan man faktiskt säga. Och nu har vi väl ända bak då trots allt i, som en konsekvens av det här som händer nu och som har hänt i helgen och så vidare, att vi kan nog konstatera att i alla fall Barack Obama finns inblandad på lite olika sätt. Till exempel det här med det här nöd telekommunikationssystemet. Ja, det här nödsignalssystemet. Alltså viktiga meddelanden till allmänheten. Mm. Den amerikanska ditot då. Det gav han bort till... Ja, det gav han bort till något, jag kommer inte ihåg vad det hette nu, det företaget, men det... Leif kanske? Ja, Leif heter jag. Ja, företaget Leif. Ja, det var lite vikingahumor där kanske. Ja, det var det faktiskt. Ja. Men jo, men han gav bort allt det där. Traktorn, ja, kontrollen över det där kittet till ett företag som vi inte riktigt kommer ihåg namnet på nu. Vi återkommer om vi kommer på det. Ja, beslut att begrava Prigozjin kommer i alla fall i första hand bero på hans släktingar. Men jag undrar hur mycket det kan vara kvar av dem egentligen. Jo, det har jag inte. Å andra sidan kan man väl lägga i vad som helst också. Ja, det är så. Det är ju inte syna som vi säger så. Nej. Jo, men det kan man säga att det är antingen noll eller oändligt många. Ja, men det kommer inte spela någon roll. Nej. Ja, jag vet inte. Ja. Det är mycket speciellt. Alltså. Och Magdalena Jesus. Ja, för det höll jag på att säga, men svenska etablissemanget, det är kaklet som gäller. Ja. Nu kör ju sossarna här något, ja, det är väl Twitter tror jag. Ryssland får inte vinna kriget. Det handlar om Ukrainas rätt att leva i frihet och demokrati. Ja. Men det handlar också om Sveriges och Europas framtid. Det kan man ju säga. Ja, absolut, absolut. Ja. Enda problemet är liksom med Socialdemokraterna och Magdalena och allihopa att det finns ingen djupstat i deras värld. Nej. Det är lite som Kent Ekeroth. Nästan, för det kan inte, där finns det en värld, men där utgörs ju bara staten mest av socialdemokrater. Men okej, Kent ska göra för nera banksystemet i alla fall. Det är jag inte säker på att Magna vill. Nej, nej. Jag vet inte om ens gubbarn har finger i spelet med det. Ja, nej, det vet inte jag heller. Alltså. Nej, det. Men det är ganska bra inlägg. Det här är en Max Lundqvist som har skrivit. Ja, jag läser upp det. Ja, visst. Och det här är väl hur tonerna börjar gå nu bland stora delar av befolkningen. Ja. Han skriver så här. Varför får Ukraina inte förhandla med Ryssland och skapa fred? Vad är det för forskning som så snabbt tog till Sverige från Ukraina? Varför har Sverige skickat enorma summor till just Ukraina genom åren? Parentes, jag har en bekant på advokatfirman i Kiev som hanterar detta. Hen är själv helt oförstående och frågar mig, varför gör ni det? Slutparentes. Vad döljer man för oss? Ukraina är känt för att vara Europas mest korrupta samhälle med tydliga nazistiska inslag. De var tongivande i statsgruppen 2014 och har en egen bataljon i Ukrainas armé. Familjen Zelensky köper nu lyxvillor över hela världen. Senast var det visst hans svärmor som köpte ett residens i Egypten, El Guana. Guano, det är ju fågelskit. Det stavas inte så. För 50 miljoner kronor. Det blir en granne med Angelina Jolie, en Hollywood-typ tydligen. Socialdemokraterna Andersson säger då, eller har sagt, ha ingen ovaccinerad med vid djurbordet. På vilka grunder förordar Andersson diskriminering, en uppdelning och konflikt mellan svenskarna, inom familjerna till och med? Ja. Tar du experimentsprutorna som vi tillhandahåller så får du tillbaka din frihet. Vi är alltså inte fria medborgare, Socialdemokraterna i Sverige. Mm. Vi vet inte vem som sprängt gasledningen, men det troligaste är Ryssland. Det här är alltså citat då från Magdalena tydligen. Och han skriver ju själv på det citatet. Det var USA och Norge bland annat, den mycket trovärdiga Seymour Hersh, men det offentliggörs inte. Resultatet i regeringens utredning mörkas, tystas ner, påminner om Estonia-katastrofen. Ja. Vi ska med i NATO och ni vet inte varför. NATO har sedan kalla kriget upphört aggressivt expanderande österut.
Ja, det tror fan, det är vi inget land kvar i Ryssland. Mm. Trots avtal med bland annat Ryssland, om man inte ska göra det. Varför får inte Ukraina förhandla med Ryssland och skapa fred? Vad döljer man för dem? Mm. Vad döljer man? Fler och fler svenskar bara frågar sig detta. Mm. Och vi, vad ska vi säga? Vi kan väl tacka optiken. Att vi har gett världens blågula. Det kan vi fan med säga. Det kan vi fan med säga. Ja. Otroligt alltså. Det är konstigt, det heter black and blue på engelska, men blågul på svenska. Ja. Polackerna börjar bli lite byxis för det här med ja, amerikaner i Polen. Ja, det kan jag förstå. Varför inte var kanske det? Inte polackerna vill ha bråk heller med Ryssland egentligen. Några vill naturligtvis det, men finns de har haft svensk syndaflod sedan gammal tillbaka. Så det finns alltid några naturligtvis, men vi kan nog utgå för att de är minoritet. Ja, det kan vi göra. Ja. Men de kanske har minoritetslagstiftning i Tyskland, vad fan vet. Ja, det var polackerna här. Ja, väl, det var Polen menar jag. Ja. I Tyskland har jag hört talas om att de mest har en massa sådana här en utvecklad sexualundervisning för barn. Jag tycker man läsa lite överallt. Okej, okay, ja men det håller de hela västlandet nu. Men precis, alltså, men det ligger lite i vad som är givet i det här då. Och som sagt, det här med hur det här egentligen ser ut, den är ju så att säga lite död. Helt enkelt. Ja, men det hindrar inte Jenny från att springa gatlopp i Svenska Dagbladet. Nej, det gör ju inte det alltså. Det gör jag inte fan det, alltså. Eller ja, tror du inte så illa att hon inte begriper vad hon skriver? Kan jag vet inte sådär. Jag har haft, henne har jag haft lite korrespondens med sådär, så jag är inte säker. Men jag vet inte faktiskt. Men en sak vet jag i alla fall. Det är att det är viktigt för det här auditoriet som nu tillmäts betydelse att de så att säga får höra sina vanliga trumpeters gräna. Det är liksom en trygghet i tillvaron för dem då. Så där, det är liksom jättebra. Alltså. Ja. Och då blir det bra. Då får man ha Anders Lindberg och man får ha Jenny Norberg och man får ha Wolfgang Hansson och så vidare. Det finns några stycken här. Ja. Bert, Stjärt, Get, och expert. Jenny har skrivit så här idag till exempel. Prigozjin lär få smaka på Putins specialte, skrev hon i juni. Det var en försiktig analys. För Prigozjin fick inget te. Han sprängdes i luften med 9 andra människor. Han är död, enligt både Pentagon och Moskva. Liksom hans närmaste stab. Jag tror det vill säga inklusive medkonspiratörer och potentiella efterträdare. Jag tänk vilket jävla klant arsel och planerar säkerheten på det sättet. Mm-hmm. Men det blir bara bättre här alltså. Att de alla var på samma flyg var i första anblicken märkligt. Kände de sig verkligen så bekväma med ett litet passagerarplan i ryskt luftrum? Å andra sidan var de inte statsöverhuvuden som flyger i skilda plan utan ryska gangsters. Det var ju nästan lite för perfekt ur ett avrättningsperspektiv alltså. Faktiskt. Men vad vet vi? Förmånerna med att komma nära Putin är många tills dagen det plötsligt tar slut alltså. President Biden vet inte heller, men han är inte förvånad. Med tillägg att det inte händer mycket i Ryssland som inte Putin ligger bakom. Och vi må alla vara intresserade av exakt vad som låg bakom sprängningen. Om det var ryska militären som sköt ner planet eller en på förhand planerad och planterad explosion ombord. Eller faktiskt en osannolik olycka, men det spelar en mindre roll. Nervgift, polonium, ett skott i nacken, budskapet är ändå glasklart. Ryssland är en maffiastat med intriger och personlig blodshämnd. Personliga blodshämnd, det kan inte vara personliga och blodshämnd, men i den absoluta toppen. Det är själva konstruktionen, ingen går säker, ingen vet allt, alla kan offras när som helst. Illojalitet straffar sig.
Men också minsta misstanke. Det ska löna sig att ange andra innan någon anger dig. Det låter svenskt nästan. Det låter jävligt svenskt. Ja, den, alltså, det är en tanke som poppar upp hela tiden. På så här känner man andra. Ja, ja, men lite så. Här projiceras det friskt. Förmånerna med att komma Putin nära är många. Så tills dagen är plötsligt tar slut. Ja. Mm. Prigozjin och Putin... Ja... omöjligen hade kunnat vara på jorden samtidigt. Jag vet inte riktigt hur den formuleringen, det här är ju Svenska Dagbladet, ja, trots allt alltså. För 2 månader sedan kom Prigozjin i sällskap med 10 000 soldater en bra bit på vägen mot Moskva. Nu var de inte så, men det spelar ingen roll. Till synes utan något som helst motstånd. Då hade han kritiserat den ryska militärledningen och pratade om hur illa, ja, man skött kriget. Eller hur illa skött krig i Ukraina varit under en längre tid. Och trots att det som såg ut som en revolt mot Kreml då avbröts i sista stund och Prigozjin skulle få någon slags obegriplig amnesti, så kallade CIA-chefen Putin för den ultimata hämnaren. I Ryssland spelar det ännu mindre roll exakt hur en olycklig olycka kommer att förklaras av de ryska myndigheterna. Ryssland räknar med, inte med att veta sanningen. Den omedelbara analysen är därför att detta var Putins största seger på ett tag och en bekräftelse på att Prigozjin och Putin omöjligen hade kunnat vara på jorden samtidigt. Ja, att tillsätta någon för att vidare utreda Wagner eller ta över Wagner medan Prigozjin fortfarande levde hade blivit svårt. Eftersom den som fått förtroende omedelbart skulle kunna ses som en efterträdare och utmanare till Putin. På den redan symboliska 2-månadersdagen när planet exploderade fick även den ryske generalen Surovikin förut ansvarig för Ukraina sparken. Han rapporterades ha satts i husarrest. Surovikin har legat illa till eftersom han ska ha stått Prigozjin. Jag tänkte, hon vet saker då. Alltså. Vet en jävla massa. De, alltså, ja, tydligt alltså. Kriget går inte jättebra för Ukraina just nu. Det går, visste hon är med. Ja, det går inte lysande för Ryssland heller. Oh, fan. De förlorar bägge två. Ja, båda förlorar. Men att gräva ner sig här där ute är ju sedan länge en rysk specialitet. Så kanske behövde Putin dessa 2 månader för att få grepp om Wagnergruppen och hur 10 000 soldater var organiserade och för att få Prigozjin att lämna ut information. Det visste hon inte riktigt, men var det kanske. Det var det, ja. Spekulera knivskarpt. En sak som Jenny däremot inte förstår är varför något annat lands underrättelsetjänst inte passar på att plocka ut Prigozjin under samma tid. Ja, det var konstigt. Exempelvis när han gick omkring i Centralafrikanska republiken och inspekterade trupperna där. Ska inte CIA vara bra på sånt? Men det kraschade planet försvann och många verkligt värdefulla ryska hemligheter med det då. Ja, konstigt. Effekterna av denna kollektiva utplåning av Wagnergruppens ledare blir därmed en styrkedemonstration av Putin. Nu verkar valmöjligheterna för de som har varit kopplade till Wagner eller haft funderingar på att söka sig till dem också har krympt betydligt, oavsett lojaliteterna då. Ju mindre folk berättar för Putin, desto mer isolerad blir han, desto mindre får han reda på, desto mindre förstår han. Wow. Det är väl liksom frågan om han förstår det. Jag är inte säker på. Han har nog passerat den gränsen. Det fanns lite så. Ja, han jobbar lite med underrättelsetjänsten där. Ja, en kvart 20 minuter, men det var länge sedan. Prigozjins protest och avbrutna uppror fick också Putin att tillfälligt framstå som svagare. Som om han hade förlorat lite absolut makt och kontroll. Så för vem då? För Jenny. Ja, för Jenny. Ja. Att den som satte sig upp mot honom fick överleva i alla fall ett tag. Följde inte Putins vanliga brutala sätt att hantera motståndare. Men med sättet Prigozjin till slut dog visar Kreml tydligt att priset för missnöje nu har gått upp ordentligt. Oj. För vilken oligark eller annan makthavare i Moskva som tassat runt Putin och åtminstone inför varandra uttryckt
viss skepsis till kriget mot Ukraina skulle nu ens våga öppna munnen, eller snarare inte öppna munnen, för att uttrycka fullständig lojalitet. Det gillar dessutom privatplan som nu visar sig ha kunnat ha en väldigt stor otur. Ja, och vem av Putins medarbetare kommer våga, i den mån de vågat göra det hittills, framföra att det finns några som helst problem eller mindre goda nyheter när det gäller krigföring eller förslag till förbättringar, med risk för att det skulle kunna tas som kritik eller illojalitet? Nej, bättre att säga mindre än någonsin. Här närmar vi oss också det som kan, eller vad som kan vara, heter det kanske, men vad som kan vara en liten twist i motsatt riktning. Ju mindre folk berättar för Putin, desto mer isolerad blir han, och desto mindre får han reda på, och desto mindre förstår han. Eftersom Prigozjins död för många liknar en spektakulär avrättning, kan nu också viss martyrstatus bland både rysk allmänhet och ryska soldater som är tveksamma till kriget. Det kan i sin tur odla ännu mer missnöje. Se på upprorsmakare, terrorister eller frihetskämpar. Välj din definition i resten av världen. När en frontfigur eller en ledare dödas ökar alltid rekryteringen. Det blir svårare att spåra. Den sker genom nya kanaler. Och någonstans just nu sitter en ny förmåga som är på väg att få fler som lyssnar på honom. Det tar bara lite längre tid, men det kommer. Det sista lät mer som en önskan från Jennys sida. Lyssna på mig, lyssna på alltså. Mig. Nej, Jenny, det är ingen som orkar lyssna på det här längre snart. Nej. För du ljuger. I bästa fall så ljuger du. Ja. Nej, i bästa fall så tror du på det du säger. Det gör du naturligtvis. Herr Allan Persson uttrycker sig så här. Lugn, Jenny. Lugn. Russofobi och Trumphat är nu diagnostiserat. Grov psykisk ohälsa med inslag av avsevärd verklighetsflykt och gravt självförakt. Läkemedelsskojarna lovar ett vaccin inom 4 månader. Mm. Men det är sant. Ja, det var en snygg sammanfattning. Vi kan lämna det där. Verkligheten kommer att... Verkligheten kommer att korrigera det. Det är nästan som att man kan säga med solljuset som Donald Trump försökte med. Ja, som vaccin. Alltså. Let there be light. Ja, det är ju lite speciellt alltså. Ja, man kan väl säga när jag har lagt några minuter på att läsa en sån artikel, så fort jag är klar så känner jag genast att jag vill ha tillbaka de minuterna. Jag ångrar mig. Ja. Och Medvedev, han kör hårt alltså. Han kör hårt nu då. Han var ju en sån här riktig atlant. Det var han älskade ju det där en gång i tiden. Det gick över vad det verkar. Ja, det verkar gå. Kanske du har planerat redan då, tänkte jag. Ja. Nej, jag tror han liksom, nej, det har inte varit planerat, utan han har utvecklats. Ja. Han är på något vis inne på att det är... Finns parasiter? Parasiter i Ukraina. Det var lite grann som vi var uppe där på det här Magdalena-inlägget då. Att det verkar precis som att Zelensky och gänget skor sig lite. Ja, något. Men så här, vad man vill, det florerar ju. Det blir ju en hel del pengar, kontanta medel faktiskt. I omlopp blir ju större, det har vi ju sett här. Och ja, då samlas ju de som samlas kring det där, det är klart. Ja, parasiterna kommer dö. Det kommer de med. Säger han. Men de kommer dö utan att ta livet av världdjuret. Ja, det kommer de göra den här gången. För det är det som är det mest idiotiska med parasiter. Det finns ju sådana som lever i symbios. Det vill säga att ömsesidigt givande och tagande. Det fungerar. Ja. Sen finns det parasiter. De tar ju livet av sin värld. Och vad ska de leva på själva sen? Har de inte ätit då? Ja, jag vet inte riktigt. Och en lustig grej, den här Gotlandsfärjan Drottsen, eller vad heter den? Ja, Drotten. Ja. Den går inte nu igen. Nej, den ligger på varv borta i Danmark till och med den 3 september. Det är nästa söndag. Det är spännande. Nu på söndag är det nog. Alltså kommer jag. Det är ju det. Det är det. Det är också den 10:e dagen efter Donald Trumps frihetsberövande faktiskt. Det är nu på
Sen ja, det är lite speciellt alltså. Mm. Det här. Ja. Vi får se. Och då kan man säga att det står ju liksom lite om att Amerika är försänkt i mörker på något vis. Då. Ja, Trump skriver något om det. Att nu var det dark times borta i USA. Ja. Konstigt alltså. Och det är VMA. Alltså, går inte det över det där som Ericsson fick av Obama? Och det 2013. Ja. Jo, det skulle det här kunna vara planerat då redan? Nej. Och Biden är... Jag vill säga, men... Brandon är president. Eller Brandon är president. Brandon är president. Ja. Ja, vad konstigt alltså. Ja, vi delade det där lite grann här uppe tror jag. Vi hade dragit in den här. Ja, 4 oktober var det till och med. Och inte ens november, det var Körling som påpekade det. Mm. Ja, fan, det är ju september. Det är september nästan. Det blir ju en månad fel. Ja, med den. Men vi tror på fiskmåsarna då, alltså. Inte kanske bara fiskmåsarna, utan... Skrattmåsarna. För det är så här, alltså, helt säkert. Att, som vi sa förra gången, att det måste liksom palmas hem på de här någon gång. Och det ska ju helst ske överraskande. Mm. Helst. Och helst ett stort. Annars lär de flytta på sig, man säger så. Man måste begränsa mobiliteten på dem där förr eller senare. Man kan ju sätta sig till så att diverse kommunala transportmedel inte fungerar som de ska, eller statliga. Eller. Yeah. Tåg, buss. Färger. Ja. Till exempel. Mm. Ja, och så har vi då en man åtalad för grov olovlig underrättelseverksamhet. Ja, det är ju den där ryssen han tog, vet du, för några månader sedan med helikopter och hela skiten uppe i Stockholm. Ja. Nu är det åtal för honom då alltså. Mm. Kommer just nu. Samtidigt så såg jag, vet inte om delar och sådär, men det är tydligen 3 stycken. Det var någon uppe i... lite längre upp i Norrland som är någon Sundsvall och så var det en till någonstans i Sverige. De står nu åtalade för spridning av militära hemligheter. Kommer upp. Jag undrar om den där inte ligger i Djursholm, ja. Jo, men det var någon sånt där. Den där kåken. Mm. Det var ju liksom några fina ställen. Mm. Det var lite speciellt. Ja, det var lite speciellt var det faktiskt. Det måste man säga. Ja, det ser man. Det måste man faktiskt säga. Ja. Inte han, jo, det kan nog vara han som har ett svenskt namn nu med faktiskt. Det kan nog vara, vet du. Mm. 17 månader av handelsstopp. För Evergrande, ja. Mm. Ett kinesiskt fastighetsbolag. Det största i Kina. Ja. Det kanske det är stort på jorden också. Det vet jag inte, men det sägs i alla fall vara världens mest skuldtyngda fastighetsutvecklare. Mm. Kan det påverka de här bostadsobligationerna, derivaten på något, tror du? Det är inte omöjligt, man ska inte utesluta det alltså. Det där är ju svåra saker alltså. Men jag tänkte om den underliggande säkerheten minskar i värde så kanske det påverkar liksom. Men som sagt, det är ju, men det är ju svåra saker som sagt. Alltså. Ja, det är klart. Jag vågar inte säga om det faktiskt. Ja. Det är ju matematik inblandat och ibland blir det inte 2 + 2 = 4. Nej, just det. Mm. Så har vi den där konstiga då. Ja. Q-drops där. Mm. Men där har inte vi en chans att läsa. Nu har vi en chans att läsa. Ja, vi har en chans att läsa. Ja. Fokusera på presidentmakten i relation till marinkåren. De har ju en sån här ed alltså. Ja, som så alltså. Mm. Semper fidelis. Mm. Så är det. Och det är det spelar nog fan av. Ja, lite grann så alltså, får man nog säga. Och ja, konstigt alltså. Hur ska man göra för att komma åt alla de här korrupta domstolarna och den här grejen? Vad är det för entitet som möjligen kan tänkas klara av att hantera det här?
egentligen? Ja, alltså när det civila rättvisan uppenbarligen inte fungerar, då finns det bara en instans kvar och det är inte Gud. Ja. Och så finns hoppet också. Hoppet. Att det inte ska behövas militärt. Absolut. Och det ska vara det sista som jag ger mig. Det har övergett mig, misstänker jag faktiskt. Ja, nu börjar även jag bli lite sådär missmodig. Men med det sagt, det är ju inte sådär massa bomber och tjofräsen. Ja, den gamla klassiska militären. Nej, nej, så är det inte. Det här är fortfarande informationskrig med viset. Alltså. Mm. Så är det ju. Men det är klart, det är en annan liten bomb bland annat blir det. Och i det fallet så får vi väl återigen påpeka det här med vilka som rör sig runt omkring, ja, det i diverse uniformer, ja, och beteckningar och det finns massa små tecken. Militären är vad den är, de har protokoll och de håller på de protokollen. Tro mig, det är så. Ja, du vet, det behöver inte säga till att jag ska tro på mig. Du vet inte det. Du vet det fan bättre. Jag vet också en sak så här. Jag var faktiskt stod som administratör på den här Anon-rörelsen som var på Occupy och sådär. Jag stod på, som administratör på deras hemsida. Jag blev tillfrågad av dem om de ville vara det. Det var inget bra då? Nej, det blev konsekvenser. Då hörde Facebook av sig big time. Och stängde bloggen. Så var det lite palaver där diskussioner. Så jag hoppade av det där Anon-grejen då. Sådär. Det var På den tiden fick man fiska alla möjliga vatten för att få någon kontakt med någonting som gick att göra någonting. Fanns ju inga sociala plattformar. Ja, och då fanns de. Men det var, men det var inte liksom sådär, alltså det såg långa köer med folk och hugade spekulanter. Det gör det fortfarande inte. Det börjar bli köer nu. Ja. Det har det inte varit för det. Det faktiskt. Och när presidenten Trump svärs in där, då står liksom übermilitär över åklagaren i bakgrunden där, lite konstigt. Militärlånga. Har vi några sådana som kan något om det inom i Amerika är det som händer här nu? Ja, jag tror det. Lizzie Graham kan jag prata om det. Powell Sydney. Ja, hon kan naturligtvis också. Ja. Och sen den här Kavanaugh kan visst det också. Kavanaugh, ja, du frågar Lizzie, ja, hon gjorde det. Det. Det var ju konstigt. Det var jättekonstigt, var det faktiskt. Det hade jag svårt att förstå varför. Det är ju länge sedan också. Ja, det var jätte... Man blev helt konfunderad. Man tänkte... Oj. Jo, men blev ju det alltså. Självklart. Ja. Det var konstigt. Ja. Och han hade ju redan flagga för att han brydde sig inte om att skälla ut någon militär. Ja, nej, det satte han det värsta exemplet, skräckexemplet. Det var ju precis i början där när vi träffade, så jag påpekade den här ska man inte vara på fel sida av staketen. Det blir helt värdelöst, ja, alltså. Och det där förstod man skitsnabbt när man såg det, förhör, utfrågning utav den här höga militären. Joseph Dunford hette han, var Joint Chiefs of Staff. Ja, han var ju ingen liksom B-figur så, men han såg ju svettig och ledsen nu på grejen. Spak. Ja, men sådär alltså. Ja. Jaha, och stackars Evergrande där. 26 miljarder drog direkt liksom. Fish. Ja. Ja, här står det ju till vad jag läser. 87% har aktien rasat. Ja. Jag vet inte om det kan tänkas påverka börser och sånt också liksom. Eller ekonomin är... Finns det någonting i USA som heter så? Plunge Protection Team, alltså, som går in och stödköper för att hålla uppe då trycket på köptrycket på nätet, så inte kursraset blir alldeles för jävligt liksom. Förhoppas de har gott om pengar. Och hur blir det egentligen här nu då, om det verkligen finns dokumenterat att Barack Obama beordrade den här avlyssningen av Donald Trump? Då blir det skitbra för alla konspirationsteoretiker. Och skitdåligt för alla andra. Absolut. Så är det faktiskt. Det blir jätteroligt för någon som inte har anfört att det skulle kunna vara så. Så verkar det ju då precis som att Joe Biden, han hänger lite på... hänger löst. Jag är helt förvånad över att han fortfarande kan sitta kvar. Det är fan snudd på obegripligt. Att de kan köra det så jävla långt. Den stackars skådespelaren som sitter kvar där och liksom
Det känns lite tråkigt faktiskt. Man kan ju säga att de låter ju inte han åldras med värdighet. Det gör de inte. Ja, det kanske man inte har gjort sig förtjänt om. Ja. Det är otroligt. Så när de då dokumenterade de här grejerna, för det lär ska vara så också att Jakob, inte Jakob Schiff utan vad heter han, Adam Schiff. Ja, han är ju demokrat han också. Han har väl varit lite i framkant på det här med att kritisera Trump, skulle man kunna säga. Kan man säga. Det är inte upp. Vad fan har det blivit av Jerry Nadler egentligen? Det var länge sedan. Det var länge sedan jag såg honom. Jag kör också för den delen. Pelosi inför Sverige. Ja. Vad är de egentligen? Bra fråga. Jag har inte haft personlig kontakt med dem, så jag vet inte riktigt var de. De kanske har varit mål för fiskafänge. Skulle de kunna vara. Skulle de absolut kunna vara, vet du. Det ska man nog inte. Nej, men så. Nej, det kan ju vara så. Det kan vara så. Ja. Definitivt. Det verkar lite hängigt på sina håll, hörru. Måste jag säga. Det värsta, det kan nog bli mer hängande för en del. Ja, för en stor syn för insyn i valet, säger Carrie Lake. Stämningsansökan för att erhålla signaturer för postomröstning kommer att ställas inför rätta här. Alltså de försöker komma undan det där då naturligtvis. Ja, naturligtvis. Ja. Vår stämningsansökan mot Maricopa County i syfte att granska kuvertsignaturer går till rättegång i september. Alltså man försöker komma undan det här genom att påstå att det här var, kuverten var inte en del av väljarregistret. Och ja. Om det nu inte är det, varför ska det vara en signatur på det då? Det är så jävla dumt som man fan svimmar ju. Ja, lite grann sådär va. Och det kan ju bli lite tråkigt det där, tror jag. Men här har vi också, nu september dök upp liksom att det ska, jag undrar. Jag undrar om det här kommer det här slå in i Sverige, tror du? Ja, man kan ju undra. Tveksamt. Mycket, mycket tveksamt är det. Mycket, mycket tveksamt alltså. Ja, man kan ställa frågan så här, finns det någonting som händer i omvärlden nu som inte kommer att slå in över Sverige? Det börjar handla lite om det, tror jag. Faktiskt. Det är lite åt det hållet faktiskt, det måste jag också säga. Ja. Och för att föra lite smärta till skada eller lök på laxen eller vad man ska kalla det för. Så kommer ju naturligtvis då Viktor Tjåkin också. Drällande här och börjar liksom orera om att Joe Biden och Hunter Biden är liksom, har tagit muter och han skyller till och med på rakt av liksom på alla de här, och att Petro Poroshenko var hotad och så vidare. Det verkar ju helt otroligt. Det enda som har varit ett evigt givande och tagande i den här man, det är just med muter. Ja. Och jobba igen, jag tror jag sa det när jag liksom, fan, det, jag tror det finns, säkert 50 gånger, säg det en gång till. Det finns faktiskt alltså en liten film där Joe Biden sitter och skryter om hur han får den här åklagaren sparkad genom att hålla inne $1 miljard bistånd. Ja. Men vad fan finns det ens att säga? Man får vara helt jävla kokt i kolan för att... Jag vet inte. En FBI-entreprenör hur som helst är åtalad för barnsexbrott. Ja, det var oväntat. Jätteoväntat. Men fan på att han satt som utredare på sådana brott också. Ja, det är väl snudd på i alla fall. Men Sundsvallslistan har en riktig sån här... vad ska man säga? Det börjar bli en riktig lunta med grejer som visar sig nu. Det här med, får man egentligen ha de här listorna då enligt GDPR? Och är det rimligt då att de läcker? Det är inte rimligt att de läcker och man får inte ha dem. Precis alltså. Sen om det är rimligt att man inte får ha det, det är en annan, det kan man diskutera med. Ja, och så kom man in på det här med narkotikaförbud. Vad är förbjudet, på vilka grunder och så vidare. Så där. Vad fan har andra att göra med vad någon annan stoppar i? Det verkar lite konstigt. Det är liksom, alltså. Håll mig koll på vad fan du stoppar i dig själv. Vet jag. Ja. Det börjar det. Oh. Ja, men så länge du inte kan påvisa att han stoppar i sig det och det eller hon och därför lider någon skada av det. Nej, men om de kan påvisa det så kniper jag bara. Ja, men lite så. Ja. Jaha, den tredje största oljeraffinaderiet i Amerika är totalt uppslukat i lågor och förstört efter en katastrofal eldsvåda.
Alltså det är ju inte bara det. Jag det brinner ju lite här och var. Ja, exakt. Som ja, vi har sagt i 100 år. Det flammar upp. Ja. Och det brinner det, ner, liksom det smäller ner. Det är ju den så att säga den handlingsförlamade eller i alla fall till handlingsfriheten begränsade parten som måste agera i så mått. Så klart, där har vi det här problemet varför det måste finnas hemligheter i allt sånt här. Därför att det är inte säkert att Viktor Sjokin är så där jävla road av eftermälet i det här. Han har ställt högst roligt. När det kommer fram. Man kan väl säga så här då. Om det nu är en olycka det här, den här branden där, och det tror vi nog inte, utan det där är riggat fixat. De som har riggat och fixat och satt igång det här. Hade de fått reda på de här sakerna så fick de göra det tidigare, så hade de kunnat ställa till ännu större bränder. Och just därför måste det finnas lite hemlighet. Det handlar liksom om handlingsfrihetsbegränsning av andra sidan, alltså för den djupa staten. Ska du motarbeta någon så ska du inte tala om för dem exakt hur du ska göra. Det blir ingen överraskning för dem då. Liksom, och det handlar inte om någon jävla sportsmanship eller någonting, för det bryr sig inte de andra om. Nej, och det är mer, om man nu tänker på det i det här då. Så menar man på allvar då från de här nu som inte säger att det inte finns någon plan och såna här grejer. Menar man på allvar att man från underrättelsetjänsternas sida sammantaget de delar som motverkar den djupa staten, alltså de kan ju liksom inte gå på kontoret och tala om att de gör det för de andra halvan av gänget då. Det är en falang där i, eller falanger. Det går liksom inte. Det är kolonner. Det finns 50 kolonner innan 50 kolonner. Men så ja. Nej, visst. Och hur ska man komma åt det annars? Ska man slänga atombomber på dem kanske? Ja, men är det inte risk att det blir civila kollaterala skador då? Något. Kanske. Det är för att det minskar det kollaterala skadeutfallet som det här måste ske på det vis som det nu exekveras. Det går inte på annat sätt alltså. Och alla som har de bättre lösningarna hur man ska hantera det, vänligen alltså. Det vänligen allmänt, det är luckan till vänster. Ja, men, eller hur? Ja, liksom, det, ja, faktiskt alltså. Rätt då bara. Ja. Jag tar gärna motförslag. Ja, men lite så. Ja. Och, ja, Polen där och Kiev alltså, det verkar ju lite konstigt det här alltså. Ja, man kan väl säga att det blir väl för Polen som för alla andra, och det kommer uppenbart. Så nu att alla som är liksom klängt på Ukraina och hållit på dem. Kommer visa sig ha... De satsade på fel häst. Ja, det men lite tråkigt. Så. Ja. Och Sverige har naturligtvis inget val. Jenny Norberg har inget val. Nej. Anders Lindberg har inget val. Nej. Och Hansson har inget val. Nej. De pinsamheter som kommer komma från dem med tiden här de närmaste veckorna i förhållande till vad de tidigare har anfört. Och det är ju inte kattskit inom den skolan. De har varit duktiga på ja liksom, men det måste man säga alltså, men det de står ingen sätta... CNN-reporter efter det inte. Nej, men de kommer att spräcka personliga rekord. Oj. Så är det. Var så säkra alltså. Helt klart. Den djupa staten är alltså kontrollerad i den meningen, men fortfarande så har de här cellerna, eller vad vi ska kalla dem för, compartmentalization. Vad ska man säga, indelningarna då? Cellindelningarna. Alltså. De har ju liksom en, alltså det är inte så att de saknar tillgång till eldhandvapen och sånt där och sprängmaterial, så jävla banala är de inte. Utan det är klart de kan stöka till det alltså. Men för att minska de här grejerna och hela tiden kunna följa alla rörelser och sådär, så bör man så att säga hålla informationen på need to know basis. Och det kan inte vara sådär jättesvårt att förstå för lika som egentligen. Tycker man inte. Det är ungefär lika svårt som för de här cellmedlemmarna som att förstå att fan, jag har en telefon. Ja. Och redan inför valet 2016 så sa ju Donald Trump vid något tillfälle där att han visste att det fanns ett företag som hette Ericsson. Det gjorde han. Han visste också att nämnde ett antal länder tog han upp också till och med. Sudan till exempel. Ja. Jag tror han såg och han sa att man ska
jaga efter dem där och det militärindustriella komplexet och de här företagsledningarna det här handlar om. Och ta tillbaka USA till den amerikanska befolkningen. Mm. Och sen efter det så blev han president och så hade han möte med svenska representanter. Ja. Och då sa han att i det här rummet sitter några av världens skarpaste industrialister. Mm. Typ globalister. Typ. Ja men så alltså. Ja. Mm. Ja, speciellt. Så det här kommer att 2024-valet kommer att bli under militär kontroll. Ja, det kommer att bli. Det är jag hyfsat. Det förstår jag inte hur det inte. Frågan är bara när militären kommer in och morskar att det är som det kommer att bli. Det är väl den enda frågan för mig. Det är så kan man ju säga. Men de måste ju från demokraternas håll ha någonting att hoppas på. Och då kommer väl hoppet naturligtvis att ställas till Obama-konstellationen. Michael Obama då främst. Michael. Mm. Så blir det nog, ja. Det verkar vara en trolig utveckling. Ja. Faktiskt. Och då har hela befolkningen möjlighet att ta tillbaka USA på rätt väg, ja, så att säga. Absolut. Mm. Och allt det här som vi nu ser utvecklas runt omkring oss i omvärlden då, det har förberetts för det här valet då. Mm. Och sen har ju Donald Trump lovat då att det ska bli jubileum under 2025 och in på 2026. Och det verkar ju vara en ganska vidlyftig grej att göra om man inte har koll på vad man håller på med. Ja, alltså. Nej, det är absolut. Men sen, han skyller väl jubileumet på USAs ålder i alla fall. Vi vet ju vilka som har haft jubileumsord genom historien och det används också. Vi vet hur det ekonomiska systemet konditionsnummer är. Vi får se, vi får se. Donald Trump sänder ett budskap till var och en om vad som händer nu. Han blev alltså arresterad här i slutet av förra veckan. Och frihetsberövad. Jag har läst innan till. Okej, du kommer att ta det. Det är så dåligt, sparka inte på bordet. Nej, jag låter det. Var det därför, Sofia? Ja. Vet. Är inte din dag idag? Jo, det är det. Jo, det är det. Och ja, ett sånt förbrytarfoto har ingen president någonsin publicerat på. Nej. Bara Donald Trump. Och det här använder han naturligtvis som en grej då. Ja, det är en del av allt. Man kan säga att har inte hans valkampan startat innan så startar den nu. Eller det är då. Ja, ja, det är hans. Det här kommer alltså, som vi sa förra gången, det här kommer att bli hans valkampanj. Ja, ja, det är så här valkampanjen kommer att se ut. Mm. En exponering av den djupa staten som kommer att eskalera efterhand. Och ja, jag vet inte vad man egentligen ska säga. Frågan är, ser Trump kriminell ut när han är, alltså, jag vet inte om det är frågan ens. Och grejen är ju så faktiskt som så att han ser ju kriminell ut för den som vill att han ska se kriminell ut. Ja, men så är det ju som individ. Då räcker det att han är orangehårig nästan. Ja, ja, alltså, det är kriminell. Han kan se ut hur som helst. Ja. Och du som individ tycker han ser kriminell ut, så man fan kan säga att du var fel. Mm. Om du tycker det så tycker du väl det. Frågan är ju varför du tycker det. Och sen publicerar han det här förbrytarfotot på Twitter. X då säger man numera. Ja, ja. X Twitter. För detta Twitter. Ja. Ja. Och så skrev han då om det här med sin längd och vikt och såna här grejer. Det kan inte stämma för det. Det skiljer lite mot andra gånger han har blivit införd i faktum är, man ska nog inte tro på att han kom väg runt 100 kilo. Jag kommer inte ihåg, jag trodde att han 97. Så, ja, det kan omöjligt. Han är 90 lång. Ja. Och han har lite make och grejer sådär. Mm. Han är ändå, nu finns det en chans han väger runt 100. Jag tror inte det faktiskt. Och det här Emergency Alert System ska göra test den 4 oktober. Det är ett test om USA exempelvis blir cyberattackerat. En test för vad som kommer nästa år då. Och då får vi väl se om det blir något sån här angrepp i form av... Det blir inget militärt angrepp, utan det kommer bara bli så att säga ett, inte ett skenangrepp. Det kommer se ut som ett riktigt angrepp, men det kommer vara ett skenangrepp. Mm. Alltså. Och med en... Ja,
sannolikhet som gränsar till visshet så finns det en skandinavisk teater i det här samtidigt. Så är det. Ja. Det blir nog en cyberattack borta i USA som påverkar liksom. Nej, det vet jag. Men är det väl ska bort den skandinaviska scenen? Mm. Jag vet inte. Det känns lite som att vi kommer att få scare-eventet till nukleära liksom. Ja. Vi får se. Och i samband med det här så blir det väl så också då att YouTube och Facebook, stora sociala plattformar, inte längre kommer vara några privata angelägenheter. Nej, varför ska de vara det? Ja, varför ska de vara det? Ska de vara det? Varför ska de största informationsplattformarna för det globala samhället vara i privat ägo, enskild vinstmaximering? Ge mig ett enda logiskt bra skäl till det. Så ska jag visa dig en egennyttig stackare. Nej. Ja. Det där är liksom det. Förhoppningsvis är den tiden slut nu när folk då när man säger liksom att nej, sådana där saker måste stå under allmän. Förhoppningsvis är tiden slut när folk säger kommunist. Men riktigt slut är det nog inte. Nej. Carl Bertil Jonssons pappa liksom. Ja, det där med ism, politisk ism, helvete vad jävligt. Och Obamas kock där verkar... Ja, han hittar sig... Ja, det är jättekonstigt alltså. Ja, han har kläderna på en annan plats och har ingen flytväst och... Ja, det är mycket skumt. Och en annan sak som är skumt är att det är oerhört lite information om det kommer ut i media. Och en ytterligare sak som är skumt är dagen efter. Och sen så var Obama ute och att man spelade golf eller något med tejpade fingrar och grejer och man... Varför går han ut och låter sig bli fotograferad med tejpade fingrar dagen efter en sån grej? Ja. Är det för att det ska konspireras något eller? Är det... Jag vet. Nej, inte jag heller. Ingen aning. Konstigt alltså. Mycket märkligt. Jag tror det är dags att humma lite. Och Daily Mail skriver om Shokin där och i Ukraina. Och han anklagar alltså Joe och Hunter Biden och energiföretaget Burisma för korruption. Alltså, han har dessutom blivit förgiftad två gånger på sådana fiender till honom som försökt få honom att hålla näbben stängd. Alltså. Det måste, i och med att det tydligen har misslyckats, det måste ju ha varit Putin som försökte. Ja, men det måste ju vara det. Han nämnde som misslyckats. Ja. Men det är ju han som när han mördade den här, vad heter han? Hermitage Foundation där. Vad heter han? Vad heter det, sa du? Han som anmälde Swedbank för penningtvätten. Ja. Bill Browder. Revisor. Ja. Magnitsky. Ja, just det. Det är han du får där. Magnitsky. Det var ju Putin som mördade honom också. Det var. Det var ju så här Putins kronvittne mot Bill Browder. Men det är klart att han är inte så smart Putin. Nej, det är ju det. Alltså. Han är bara elak. Alltså. Ja, han är bara elak. Ja. Mm. Och det vet alla. Att elaka människor är ointelligenta människor. Ja. Konstigt faktiskt, tror jag. märkligt, konstigt. Jag undrar, ja. Och den här censurverksamheten så skulle ju aldrig svenska medier göra. Nej, de har lärt sig av sina egna tidigare misstag helt enkelt. Så skulle de aldrig göra faktiskt. Sverige är nog det enda censurfria landet i hela världen. Ja, men jag tror det faktiskt. Vi har öppen demokrati här. Exakt, ja, vi har den bästa demokratin. Den mest transparenta, den mest bäst fungerande. Den luktar gott, gör den också. Ja, det gör det. Ja, det gör den faktiskt. Ja, det är så. En väldoftande demokrati har vi. Så det är så. Ja, det är speciellt helt enkelt. Nu vill de lägga skulden på det här spektaklet i Afghanistan på Biden också och på allt annat bra som händer honom just nu. Han har redan fått skulden, men nu ska han cementera. Så fan, alltså ge mig skiten. Och så gör de ett försök med covid igen och maskerna. Och i Sverige höjer man bensinen till
25 spänn. Den är för, det är en bit över 17 tycker... idag. Oj, jävla. Ja, lite över det. Ja, typ 50% nästan. Ja. Men nu erkänner man att maskerna är helt värdelösa och fungerar. Alltså du säger, okej. Det var på tiden. Ja, det är bra. Alltså. Ja. Man kan väl säga, alltså, ja, drar de ner kortet nu igen, vilket nog lär ske. Alltså, det ska ju exponeras in i absurdum här nu. Men ja, ja. Drar de ner covidkortet nu, jag kan säga att den som går och vaccinerar sig på grund av det då. Ja, jag vet inte. Ja, när går gränsen egentligen? För man kan ju säga så här, det får man ju faktiskt ta ansvar för själv då. Det, man nu kan man, nu kan man inte längre komma och skylla på i någon som helst sammanhang. De som går och tar det där nu, de får... Ja. De måste förstå att våra svenska medier är kontrollerade för att upprätthålla den djupa statens funktion och nytta. Men å andra sidan, för att förstå det så måste de då först förstå att det finns en djupa stat överhuvudtaget. Mm. Därför är det bra om fler människor börjar prata om den djupa staten. Mm. Och det kan alla som tittar på detta göra om de vill. Om de vill, ja. Det är bra. Så är det faktiskt. Ja. Det är bra. Och det är, så det är nästan det. Var han Forssell i farten också, förresten? Forssell? Hette han inte Torssell? Torssell kanske han heter. Stefan Torssell. Forssell. Ja. Torssell. Han som skriver en del, han skriver en del om Estonia och så i alla fall. Och han som inte tror på en djup stat. Nej, just det, precis. Där är det tvärstopp. Det finns det var ingen djup. Ja, men var, han skriver någonting i alla fall i detta håll, sa du? Ja, det var han då när jag kommer ihåg. Och det kom jag ihåg, för jag tänkte det verkar konstigt. Ja. Men, men jag kommer ihåg. Man gör det, alltså. Så ja, det så, ja, alltså. Ja, absolut. Men djupa staten finns fortfarande inte i alla fall. Nej, det finns ingen djupa stat och därför finns det inga konspirationer. Och det också, det finns inga konspirationer. Hela världen är en konspiration. Hela universum är en konspiration. Konspiration betyder att verka tillsammans liksom. Mm. Men kör du det hela vägen ner så betyder det att andas tillsammans. Mm. Och det gör vi vad som vi vill. Eller inte så länge vi lever. Så andas vi tillsammans. Det är bara just. Det verkar komma lite på internationella medier sådär att... Sverige kanske inte är så jävla rosa. Sverigebilden utomlands verkar faktiskt, jag vill på så här sakta men säkert, men fort som fan, helt jävla tvärsäkert ändras. Ja, faktiskt. Och vi har ju så här, vad säger de nere i Indien när någon försöker lura dem? Don't try to Bofors me. Spela inte svensk, säger de med spansklåstalande länder när de vill, liksom, vill få fram att någon... Eller kan spela lite dummare än vad de faktiskt är. Spela inte så. Och så har det gjorts om den här Best Kept Secrets of the Deep State 13:e avsnittet där. Mm. Och lite mer Bombadil och... Mm. Jag har faktiskt inte tittat på det här. Lite mer centralbanker och... Ah, okay. Lite mer telekominfrastruktur och... Mm. Ja. Det här... infamösa, ska man väl säga då. Och Teletornet då istället. Ja, okej, den kommer jag också. Alltså titta på det så här. Det är grejen, det är det 13:e avsnittet i serien från The Best Kept Secret of Deep State. Och det är väl det enda avsnittet som YouTube har plockat ner. Ja. Så då passar vi på att behålla allting och utöka det lite grann. Ja. Och så la vi upp det på Twitter den här gången. Right, eller vi och vi. Ja. Det där är ju lite konstigt alltså. Med centralbanket om Bombadil och telekom. Man kan väl säga att Stefan Olsson är en prostituerad människa som jag aldrig talas om tidigare. Så. Ja, jag har ytterligare en sån här artikel. Norrköpings Tidning. Ja, tror han på det han skriver så är det bara beklaga faktiskt. Ja. Och om man inte gör det så ligger han jävligt dåligt till. Minns ni Västberlin? Staden som låg som en ö av frihet mitt i det kommunistiska Östeuropa. Det nya Västberlin heter Taiwan. Och också detta är en ö av frihet precis intill den totalitära folkrepubliken Kina.
Jag ska villigt erkänna att mitt intresse för Taiwan tidigare var ganska svagt eller lågt. Detta har för min del vänts till motsatsen. Det är i Taiwansundet gränsen mellan förtryck och frihet går. Gränsen mellan diktatur och demokrati, ont och gott. Att Taiwan överlever som demokrati är avgörande för om vi också ska kunna leva, ja, fortsätta livet i frihet. Ska du läsa hela den här? Är den så jävla lång då? Den är för lång. Nej, det tycker inte jag. Nej, okay. Kanske delar jag denna något nymånade insikt med andra. I så fall är det dags för oss att engagera oss för detta land, som vi har gjort för Ukraina, kanske han menar då. Det är kriget i Ukraina som har gjort att Taiwan hamnat i fokus. Allt fler tycks förstå att om Ryssland vinner kriget kommer även Kina att vilja utmana världsordningen. Ja, är den här världsordningen bra, Stefan? Ja, men det låter vi vara här nu. Okay. Vi ska vara lite pedagogiska här nu. Nej, jag klarar inte av det med sånt här längre. Alltså. Jo, det måste man göra. Okay. Det är bättre än det. Nu är stång. Ja, det är du. Du har inte övat så länge. Du har några kärvår, något decennium på sådär. Mm. Å andra sidan så har jag gott om material som tänker slipa med. Så. Ja. Ryssland gör anspråk på Ukraina. Faller Ukraina kan därför även Taiwan falla. Och ett land med 24 miljoner invånare plötsligt tvångsanslutas till den kinesiska diktaturen. Kampen om Taiwan är på detta sätt en repris av kampen om Västberlin. Här måste man ju ställa sig frågan, har inte Ericsson någon verksamhet kvar i Kina? Jo, det har de, men det är bara för att de är så demokratiska och det är bara där. Det får spräcka diktaturen i Kina. Tänk att inte Kina har protesterat mot att amerikanska justitiedepartementet har fingrarna på Ericsson. Man skulle kunna tänka sig det. Ryssland borde väl ha klagat. Varför skulle man det? Kina har ju Huawei. Att Ryssland inte klagar, de har inget eget telefonbord. Men Kina har ju Huawei, så det är klart. Ja. Jättekonstigt alltså. Visst är det så, men världen har nu ligger Taiwan väldigt långt borta, tänker ni. Sverige är ju Ryssland och som är problemet också. Så visst är det så, men världen har genom globaliseringen blivit mindre. Nej. Nej, det har den inte blivit. Den har blivit överblickbar. Det finns inget fjärran öster längre. Om den kinesiska diktaturen ska få fritt spelrum att attackera mindre grannar utan att det blir oss, så kommer världen förr eller senare att dras in i ett globalt krig. Det finns ingenstans där Sverige kan dra sig undan och inte vara en del av världen. Det ligger nog där det ligger. Det gör och det. Och det där kriget, vet du vad? Det är det. Ja, det är det som är själva poängen. Ja. Så vad kan Sverige göra för att stödja Taiwan? När denna text skrivs befinner jag mig på en studieresa med riksdagens vänskapsförening för Taiwan. Resan är till för att vi ska lära oss mer om landet generellt sett och knyta kontakter. Ett stående tema i alla samtal, och då menar jag verkligen alla samtal som vi har haft med folkvalda och myndighetspersoner, har handlat om hotet från Kina. Nästan all politik kretsar omkring hur Taiwan ska förhålla sig till Folkrepubliken och hur man ska skydda sig mot ett eventuellt angrepp. Kina är ett av världens mest folkrika länder, som menar världens största arméer. Landet leds av en diktator, Xi Jinping, som lyckats koncentrera all makt i sina egna händer. Oh. Vad händer den dagen han vaknar upp och får en knäpp, precis som Putin, och får för sig att starta en invasion? Måste jag lyssna på detta? Ja, det vore förvisso oklokt för Kina att invadera Taiwan. Ja, eftersom länderna är stora handelspartners till varandra. Taiwan har som ny industrination lyckats specialisera sig på halvledare, och halvledarna monteras i datorer och telefoner i Kina. Om detta handelsutbyte försvinner på grund av krig, saboteras båda ländernas ekonomier samtidigt. Men vi vet från invasionen av Ukraina att det inte finns någon garanti för att diktatorer fattar rationella beslut. Man kan inte lita på att Kina agerar i sitt eget intresse. Kina kan, precis som Ryssland har gjort, ställa till med ett krig av ren dumhet.
Jag vet inte om vi ska bryta det här snart. Alltså, men ja, tack. Ja, tack. Nej, det är slut nu, så jag skojar. Ja, Kina kan, precis som Ryssland har gjort, ställa till med ett krig av ren dumhet. Alltså. Och taiwaneserna tänker på hotet från Kina dag och natt, och därför inte att de gör det, det är inte att förundras över. Alltså. I våra samtal med taiwanesiska företrädare har vi kommit att tala om allt möjligt. Hur de diplomatiska relationerna kan utvecklas. Hur Taiwan ska kunna bli mindre beroende av Kina i sin handel. Hur Sverige kan lära av Taiwan när det gäller cybersäkerhet. Låter det som så att det borde det? Ja. Men var inte det liksom... Ja. Ja. Mm. Ja, jag vet inte. Sverige kan alltså lära av Taiwan när det gäller cybersäkerhet. Ja. Jag säger... Cybersäkerhet och informationskrigföring. Ja. Jag säger Swedish Kings of Cyberwar, och sen säger jag inte mycket. Nej, ja. Nej. Det är en känsla jag har, den här Stefan Olsson alltså. När jag nu inom några timmar ska flyga hem igen, är att vi bara står i början av ett närmare samarbete mellan våra länder. Väldigt mycket mer kan och behöver göras. Ja, vi ska nog dra oss in där också. Han är moderat riksdags. Ja, Solia, han är alltså fildoktor i statskunskap och moderat. Ja. Och det fick jag alltså förklaringen till att det var så något jävla hjärndött. Ja. Mm. Så tack för det då. Ja. Ja, nej, det är så hjärndött som man... Och det är väl det jag har att lära mig. Där är du bättre än vad jag är. Jag får bara lust att örfila. Så han snubben, han kläcker ut sig såna här jävla dyngar. Mm. Liksom. Mm. Men ja, jag är ju smart nog att förstå att det är inget bra sätt att argumentera och örfila. Ja, men nu har Madame Olofsson, Sabine i förnamn alltså. Mm. Hon har kommit på det här. Det har inte Hermansson fattat riktigt alltså. För han har delat en sån här Blade Runner Biden admin, alltså Biden administrationen, ja, takfläktar alltså i hårkorset, ja. Och det har naturligtvis, och det här är en energigrej då naturligtvis, man måste göra dem här mer effektiva, de blir mycket dyrare och såna här grejer, så får folk svettas och lida med. Ja, men såna grejer. Då har ju Madame Olofsson, och den där löjliga förklaringen orkar man inte ens höra på ju. Mm. Nej, för det fattar aldrig Jennifer Granholm. Nej, som är farten där alltså. Ja, då och då så. Vet man, det här måste nästan vara lite riggat ändå alltså. Ja, faktiskt. Men då har ju faktiskt hon tagit loven i de här grejerna. Och ja, vad ska man säga, vi tar ju upp Granholmen där då. Mm. Först, och sen så kommer Olofsson på genidraget alltså. Det är förebyggande för när skiten träffar fläkten alltså. Det vill man ju inte ha bra. Det här, det smetar ut över fan hela kommunen liksom. Mm-hmm. Mm-hmm. Det är helt rätt alltså, det är bra Sabine. Det var precis den rätta tolkningen faktiskt. Faktiskt. Ja. Det är såna tider alltså. Förebyggande när skiten ska träffa. När skiten ska träffa fläkten alltså. Nu gäller det att få ner fläkten. Ja, alltså. Ja, vad ska stackars granholmare göra liksom? Mm. Mm. Ja. Nej, det är bra. Ja, när Jennifer Granholm plockar ner takfläkten. Då vet man, nu är det mycket som ska plockas ner. Nu jävlar, är det risk att det kommer spridas skit här alltså. Ja, faktiskt. Jo, men så är det naturligtvis. Ja. Ja. Stora västerländska vapenföretag flyttar sina regionala kontor och dotterbolag till Japan inför Tokyos planerade ökning av försvarsutgifterna. Det var inte så optiskt. Ja, det brittiska företaget BAE System, som kanske har lite svensk kopplingar rent utav. Något ja. Konstigt. Tillräckligt för att det ska vara bra. Ja, jag vet inte vad jag ska säga om det här. Och riksrättsutredning mot den amerikanska presidenten, ja. Joe Biden i september. Rulla på orden borta. Jag har svårt att se att det blir något riksrättsåt Biden. Varför skulle det ens bli det? Han har andra socker och då kommer, de kommer lyfta honom på 25, ja, som exakt. Så jag, igen, jag återkommer till det, men jag är helt förundrad över att de inte redan har gjort. Ja. Att han kan sitta. Den indiska rymdfarkosten Pragyan har sänt de första uppgifterna om månens yta. Mm. Ja. Nu visar det sig att det var lite kallare eller varmare då. Det var varmare. Ja.
Jag tycker det där verkar vara ett lite konstigt spektakel. Vi var inne på det förra året. Ja, vi var ägna lite på den där. Alltså det ni inte ser. Nej, men det är så. Nej, det ser inte riktigt ut som. Det är så, jag såg en bild på den här jävla landaren och de har skickat upp och satt där på, ihop med dem som konstruktörerna för små människor. Inklusive guldfolie. Så det första som slår, jag tror inte det är läge att visa sådana bilder för att skapa förtroende för månfärder för en befolkning som allihop såg Star Wars för 30-40 år sedan liksom. Då kan du inte visa upp sådana saker, inslag, dåligt inslagna i guldfolierna. Men ja, Twitchy sa hon, var och en får titta på det och avgöra själv vad den tror, tycker och tänker. Så kan man ju fundera på fan Adlenbälte och måndamm och ja, allt möjligt. Det finns en del man kan fundera. Vem placerar ut första kameran som fotograferar Armstrong? Och, ja, det finns en del saker. Och den finska proffsboxaren Helenius där alltså. Mm. Han verkar på något vis anse att det föreligger liksom olika regler för olika utövare i den här sporten alltså. Mm. Mm. Och det är det med han bättre än vad jag gör. Robert Helenius. Fanns en tatuerare i Brå som hette Helenius. Men han fortfarande är kvar. Men han hade inte de bästa lappar på dörren en gång. Men det var stort. Stängt på grund av lyckliga omständigheter. Jaha. Ja, du ser. Ja. Ja. Och som sagt, det är speciellt alltså. Och jag menar, är det så att det är olika regler i olika länder för någon sport och sen ska de liksom tävla internationellt och så, men det blir ju verkligen kalanka och allt, det blir ju mer än kalanka än vad det faktiskt är. Ja, men det skulle innebära att hela idrottsorganisationen är korrumperad. Det skulle det innebära, men så kan det inte vara. Nej. Inte fotboll i alla fall. Absolut inte fotboll. Nej. Möjligtvis schack laget, men inte fotboll, ishockey och sånt. Och sen kommer ju den här cannabisfrågan med den här Ylva Nilsson. Läste du den? Ja, det gillar jag. Uh-huh. Ja, gjorde jag. Och vad ska man säga? Snart så Jonas Artelius kanske man kan säga. Det kan man säga, absolut. Någon storiesdram. Bejerot kan man säga. Visst, absolut. Vi återkommer liksom till det här. Man kan inte säga någonting som vi inte har sagt innan. Nej. Eller ja, det kan man, men inte rent faktiskt så. Mm. Man framför det på nya sätt. Och de här fantastiska fiskljusarna. Jag har sett en sån slå i fisk på riktigt faktiskt. Det har faktiskt inte gjort. Det har jag. Jag har sett någon live och så, men jag har aldrig sett någon slå i fisk. Ja. Målbildbitar. Ja, men så tror jag. Absolut. Det är ju tråkigt om de där som gick i marken då. Ja, det var Kanada, ju en metall. Nej, det var Australien. Australien. Just det. En metallfiskljuse. I backen där. Sägs det då? Ja, en osprey alltså. Ja. Och det får man väl alltid tillägga nu när man läser. Det sägs så. Jag var inte där och såg den krascha. Nej. Så, vi får la se. Och här var nästa, det här var ju inte så. Fredrik Färrer här. Han tycker det ser ut som Tony Hawk på skateboard. Det kan man ju säga att det där kanske ser ut som en skateboard sådär, men det ser ju en som helst att det här är ju ingen hök. Jag vet inte vad Tony Hawk är på skateboard. Alltså props. Tony Hawk, jaha, jag har ingen aning. Det var en ruskig göteborgare alltså. Säga att det ser ut som Tony Hawk på skateboard. Liksom. Ja, det är kan man säga. Det är fan av mig alltså. Oh. Bra som fan. Allt som liksom irriterar honom åt det hållet, det är svinbra. Kör på och ladda bara. Mycket Göteborgs humor, så Carl blir på gott humör. Ja, den här frågan som Tacke Karlsson har angående det här med kriget, och han säger att det finns enormt mycket kärlek och lojalitet. Kärlek och en jävla massa hat. Mm. Och det kan man väl säga så här, de här, så länge de är vad ska man säga, de har ingen större handlingsfrihet i relativt våldskapitalet och sådär, då är det väl en sak liksom, men som sagt, det får inte gå dit än att
reguljära enheter samfällt börjar få för sig att agera så när det blir katastrof. Då har det gått. De går inte längre. Det går inte någon bra alltså. Det är känsligt alltså. Mm. Och det är ju högst reell risk alltså. Det är nu, jag såg några klipp häromdagen. Jag vet inte vad det var ifrån, det är borta i USA då. Det såg ut som det var när folk pratade och diskuterade. Och det var någon som sa fram, hur många val ska de få stjäla innan vi liksom gör slag? När ska vi börja ta livet av den jävla idioten? Och folk börjar ju komma dit här nu. Antingen får ni göra någonting eller så får fan gå ut och skjuta dem själva. Och det ska vi undvika helst. Och det tror jag faktiskt militären inne på också. Ja. Men när de argumenten faktiskt börjar komma, då vet man också att nu har det gått så långt du kan dra det snart alltså. Mm. Det får inte bli för många som säger så, för då får människor det. Och speciellt inte ett land alla har liksom 12 personer. Vi får se. Men det är nog avvägt för det också. Ja, det är nog avvägt för det. Det kan vi vara helt säkra på faktiskt. Så det är bara att gno på här alltså. 3 stycken rotorblad efter 10 års slitage och drift byts ut till nya. Det handlar om vindkraftverk alltså. Då väger de 2 ton mindre. Det är ju rätt mycket plastdamm det. Ja, det är det. Nu vet jag inte hur mycket de väger. 3 sådana blad överlag. Så det spelar ingen roll om de som väger 2 miljarder ton. Det är ändå 2 ton. Ja. Mikroplast. Och verket i sig varar i 30 år. Det här var på 10 år, 6 ton alltså. Per jävla propeller liksom. Ja. 3 blad i alla fall. Så. Ja. Men ja. Det var ju faktiskt på tapeten. Då var det väl i Danmark nu sist, va? Öst med mikroplast och... Ja, men var som bara. Så det är ju någonting som... Och så fick man inte äta kossorna då. Nej, exakt. Ja, nu utslag till och med. Ja. Och sen kom det uppgift om att nej, det stämde inte alls. Ja. Nu har vi en favoritfråga med han yoghurtsäcken där, Mattias Karlsson. Stackars SD Karlsson. Ja. Ja. Ja, han twittrar ju helt enkelt så här, eller islam är en religion och en politisk ideologi. Judar är primärt en etnisk grupp. Det ena är självvalt, det andra medfött. Kritik mot det ena är inte rasism, kritik mot det andra är sannolikt det. Antar att det var vad Hamilton menade, det var ju han som avbytte. Han sa. I så fall har han inte behövt avgå och bara förklara. Ja du Mattias Karlsson, jag vill gärna att du förklarar. Du kan förklara för mig hur många judar det finns utan religionen judendom. Och sen kan du redovisa det biologiska gränssnittet där en jude börjar respektive slutar. Jag ser fram emot det. Kan man inte sluta vara jud alltså? Inte om det är medfött, det går inte. Om någonting är medfött... Det är som att sluta vara människa, det går inte förrän du dör då va? Verkar inte det lite rörigt? Det verkar helt jävla det verkar. Men eftersom det ser ut som det gör med den här minoritetslagstiftningen och särlagstiftningen och sådana här grejer, så måste ju det här finnas klarlagt. Ja, så är det naturligtvis. Annars är det ju som Hans Lomosand sa, alltså han är the invention of the Jewish people. Ja. Och det är ju som sagt var ett land med minoritetslagstiftning måste ju naturligtvis veta exakt hur man identifierar en minoritetsmedlem. En jude till exempel. Eller en sam. Eller en same. Jag vet att det heter så, inte en sam kanske. Nej, en sam inte. En sam är flera samer. Ja, men... Ja. Ja, men... Konstigt. Annars är du ju ensam. Nej, och sen... Ja, igen som sagt var. Hur många judar finns det utan religionen judendom? Ja. Och det är någonting som det har alltid varit något av det mest paradoxala jag har hört, så det är riktigt också med rom bara, ateistiska judar, det är så jävla dömt så klackorna stannar. Det är som att säga att jag är muslim men jag tror ju inte på islam, och så är jag ateist, jag tror inte på gud eller alla år, men jag är muslim. Hallå, är någon hemma? Ja, jag lägger mig inte i det där längre. Jag har gjort det 10 000 år. Det är det ska man inte behöva lägga sig i. Den som inte klarar av att bena ut det får fan öva tills han klarar det. Det där är inte kärnfysik och skitsvårt att förstå alltså. Det finns människor, det finns beteende. Vi föds som människor, allt annat är hittepå. Mentala föreställningar. Och så kommer Titanics propeller upp igen. Ja, men då ska det ju stå då på det här bladet då.
Ja, någonstans ska det ju stå 401. 401. Det ska ju inte... Den här är ju styrbordsaxeln. Mm. Det var ju den som... med propeller 401 på. Den gick ju till Olympic. Mm. Ja. Mm. Så det ska ju helst stå 400. Om det här är Titanic, ja, ska vara Titanic, ja, så ska det helst då stå... inte stå 401. Nej, precis. Nej, om nu 401 som var gjort för Titanic hamnade på Olympic. Olympia. Mm. Men det var väl... Ja, fan, då bytte de alla jävla propeller, eller? Nej. Centerpropeller? Nej. Ja, men det är... Den är trebladig på Titanic och fyrbladig på Olympic. Olympic, ja. Mm. Okej. Okay. Så ja, det får ju vänta till fotoentusiasterna ser vad det här är om... Mm. Ja, sådär. Nu hade vi en sån tragisk olycka där, så nu kanske ingen får åka ner och ta foton på ett. Nej, det vet man ju aldrig. Hade inte den kört fast där förresten, just vid den på propelleraxeln? Var det inte så det var till och med också? Ja, det var någonting med propelleraxeln också. Den var den stötsad runt. Ja, det var jag för mig. Det var det. Det verkar vara liksom... det verkar vara något på gång. Nej. Jag tror den där utställningen om Titanic kommer till Stockholm. Jaha. Jag såg den. Jag har lånat den på inbord. Den har ju varit i Sundsvall. Ja, men det var jag på den. Mm. Faktiskt. Det var inte jag. Nej. Och som sagt, hur går det med Shoken när han sitter och pratar? Så här blir det liksom... Är inte han rädd för att... Ja, i Ukraina verkar inte det farligt, eller? Jo. Eller så, så kanske han pratar nu för att det inte är farligt. Skulle ju vara så. Och ändå så här, han har ju pratat innan och blivit förgiftad 2 gånger enligt egen utsagning. Men det kan man ju tänka sig. Ja, absolut. Jag säger inte att han ljuger, absolut inte. Det kan mycket väl vara så. Det vet inte. Som sagt. Ja. Här har vi ytterligare en fiskljuset tagen rakt framifrån som precis har beslutsamhet liksom. Ja, beslutsamt liksom. Mm. Det där kortet är taget i Finland i augusti i år, denna månad alltså. Mm. Mm. Duktig fiskhuset. Ja, det kan man säga. Och de har några sådana fiskar där. Ja, herregud, fiskhuset är en utav... Nej, inte fiskar. Alltså fiskar, ja, det finns nog, eller fanns i alla fall, lite fiskar där. Ja, det tror jag. Är det sådana här sumpjäder eller vad är det för någonting? Ja, fan vet. Det kan det vara. Jag vet inte. Ja. Vågar vi hoppas på att finna det tömt nu? Det kan vi nog inte hoppas på. Nej, man ska inte hoppas på det. Finnas man ska det. Förvänta sig att det inte är det. Exakt. Ja. Det där är som det är. Ja, Conny. Militärflygplan har kraschat minst 20 döda. Ja, det var det. Mm. Och det var alltså en fiskhusen Osprey. Osprey. Och fiskhusen är ju alltså en av världens vanligaste rovfåglar. Den finns ju fan precis överallt utom typ... Och det här är Dark Days, ja, just det, in the life of America. Mm. Det är ju Donald Trump, det är sånt truth. Ja, för... Och det skickar han år den 26. Ja. Oh. Mm. Och han skriver Dark Days med stora bokstäver. Mm. Men det är för att han är orange och dum och inte kan stava ordentligt. Han ser nog. Ja, men jag tror han. Ja, absolut. Jag blir bara mer och mer övertygad om att det är så. Mm. Faktiskt. Och sen har de mutats lite i Göteborg. Jaså. Ja, det verkar så. Ja. Men inte nog med det att de har mutats. Sen har de försökt mörka det i kommunen. Jaha. Ja, det verkar så. Det verkar golf, vin och whiskyresor runt om i Europa. Mm. Och nu kan Expressen publicera unika bilder inifrån den uppmärksammade muthärvan i Göteborg. Alltså. Det är också som lite man har försökt mörka den här. Alltså. Mm. Ja, konstigt alltså. Var kommer de bilderna från? De måste vara från förundersökningen. Jag vet inte alltså. Ja, konstigt. Är det svenskt det där? Det är oerhört svenskt. Det är så jävla svenskt så vi kan nog förvänta oss och få en hel drus med sådana artiklar om muter och andra bestickningar inom det här landets kommunala och statliga förvaltningar. Det kan jag mycket väl tänka mig. Det vore konstigt om vi inte fick. Och han Michael Ray Curry som hänger han i lite grann sådär och
Ja, han är mycket för det här med hur de här nödsystemen har använts för att för som signalvägar, alltså för att använda det här valfusket. Och så att han är ju runt och blir ju, ja, det är ju han som är originalförfattaren officiellt i alla fall till Ericsson Report då. Ja, en av dem. Ja, exakt. Ja, de är alltså, han är med där i alla fall. Och han åker ju runt och ja, blir inbjuden både här och där och pratar om detta hela tiden. Vad ska vi säga? Vi kan säga att det sprider sig. Snacket går. Man kan säga så här, den här Zack också, han har väl åtminstone spelat basket med Michael Flynn. Det har han gjort faktiskt. Jag har faktiskt sett film på det när de står och kastar basketboll tillsammans. Så det har han. Så någonting har de med någonting att göra. Sen kan det ju allting bara vara fantasier. Alltså. Det är klart det kan. Faktum är att allting är inte bara fantasier på många sätt. Alltså. Så är det. Men det är fantasier som vi människor gör verkligen. Ja. Ja, jag vet inte. Nej, det är klart inte jag. Han fick in 78 miljoner i alla fall i kassan. Det fick han på det mugshotet. Mm. The shot heard around the world. Det kan man säga. Det kan man absolut säga. Kan man ju. Och som sagt, vad... Men det kan man väl säga i ett sånt? Det kan man definitivt säga. Att det är a shot som... Ja, men finns det någon media på det här bjudklotet i något land som inte har publicerat den här jävla bilden då? Ja, jag vet inte. Man har nog inte gummat. Ja. V22 Osprey. Ja, nej men jag vet inte. Vi kan ju sitta här och mata till vi blir fan helst till. Ja, vi kan ju sitta här och läsa dumheter hur länge som helst. Det vill säga svensk media. Vad fan. Och vara allmänt torra och tråkiga. Ja. Jag vet inte, för det är... Det behövs göras definitivt, men det är nog inte riktigt, det är inte därför folk tittar på detta. Nej, men nu är vi så att säga, vi knåpar ju bara ihop, det blir mindre och mindre så här. Det här är en ganska hård kula. Ja, då. Nu. Den är, ja, rundare och rundare ju mer man kramar, så är det som en snöboll. Nu håller på att bli en isboll. Faktiskt, ja. Och som sagt, med Choking som visselblåsare så... Ja, ja, men det där slås ju upp stort nu i internationell... Ja, alternativmedia i alla fall liksom. Ja. Med det där med Choking. Men där har någon gjort en sån här mugshot på mig också. Jajamän. Skuldmättad folkbildningsprojekt. Konora.se. Ja. Du ser, vet du. Ja, det var bra. Det är helande. Ja, tackar. Ja. Men han säger, du gör det bra på ett sånt mugshot-foto, tyckte jag. Ja, men jag ser ut som en sån där. Ja, för fan, du ser kriminell ut. Ja, det blir så nice. Ja, exakt. Och, ja, allting vi har hört om Ukraina i princip är ju lögner. Ja, MacGregor sitter hos Tucker Carlson. Och jag har ju några såna här som, nej, de är fortfarande inne på att det kanske kan vara så här. Som du har sagt. Medierna, som medierna säger. Ja, lyckas. Det är med allvar alltså. Ja, nej, det går inte att ta sånt på allvar. Nej. Det är helt omöjligt för min del. Och här har vi som sagt väderkartan. Det var 24 grader varmt eller vad var det? Ja, 24,3 i Östersjön säger väderflickorna nu. Samtidigt som de liksom placerar Östersjön. Jag vet inte, det ser ut som de ligger borta i Ryssland. Det har ingen aning om den här bilden. Men man kan bara konstatera att nu står de och blåljuger rätt upp och ner om saker som folk kan antingen, om du bor nära Östersjön, bara gå ut och stoppa fingret i och konstatera att det är nog 24 grader. Eller gå ut och titta på de här satelliterna som mäter sånt i realtid på ditt internet. Och det finns ingen som registrerar att det är 24 grader liksom helt. För Spiegel säger att allt pekar på att Nord Stream sabotaget kan kopplas till Ukraina. Och då är det i sådana fall kopplat till CIA, för ingen får göra sådär om inte CIA har sagt ja. Så är det. Och är det så, ja, men det får ni väl se som en krigshandling med Tyskland, tycker jag. Men, det verkar, ja, jag vet inte. Alltså. Ja, det verkar jättekonstigt. Görskull. Mystifierande. Mm. Det skulle nästan vara orsak nog för Tyskland att fundera på det här med NATO kanske. Kanske inte Turkiet med oss också när de är ute och går. Eller tvärtom. Jag vet ju inte. You never know before you know. Ericsson och Huawei för nya patentlicensavtal i alla fall. Jag undrar vem som betalar till vem det. Ja, i alla fall vem som kommer betala till vem sedermera. Mm.
Ja, men nej, det undrar jag mindre än vem som betalar. Nej, det gör jag inte. Jag undrar faktiskt ingenting. Eller som Ulrik skriver, när vi skriver avtal med sig själva. En gång i tiden var det så. Ja. Men det är inte riktigt. Det är inte länge så. Nej. Det är inte. Ja, vi får väl se att veckan har gått igång då. Det tycker jag vi får göra faktiskt. Och startat lite. Ja, lite sådär. Alltså, fast det gör ju inte det ändå, eftersom vissa saker måste ske i en viss given kronologisk ordning. I en tågordning. Man kan inte... Alltså, och här gäller det ju där som portalparagrafen som Donald Trump faktiskt präntade in i världens befolkning. Det här med att återinföra överraskningsmomentet i militära doktriner. Om vi då drar det till att dit vi egentligen alltid har varit, men som vi då lite naivt har velat att det inte ska behövas. Liksom, det här militär... Ja, det här med militär, det kommer inte behöva gå så långt. De kan väl ta sitt förnuft till fånga liksom. Nej, ja, verkar inte så. Ingen hemma riktigt. Det verkar som världen har blivit lite väl blåkul för det. Ja, precis alltså. Och då är det ju så här att överraskningsmomentet är ju en del i det här. Och ibland militära doktriner då. Man vet alltså att man tappar nästan all effekt av indirekt eld om de folk bara får en sekunds förberedelse till att slänga sig ner på marken. Liksom. Ja. Och ja, det gäller naturligtvis om man ska frihetsberöva folk, och så ska man helst göra det överraskningsvis. Inte så att de har hunnit resa bort och gömma sig. Och nej, men så. Det bygger ganska jävla mycket på det. De flesta som misstänker att de löper risk att bli arresterade försöker göra något. Ja, för att motverka det. Alltså. Det är vanligt. Det är vanligt, det är faktiskt. Det är det. Liksom. Och fullt förståeligt dessutom. Så det är inte det. Ja, jag kan nog tycka det är fullt förståeligt att försöka. Det är bara Donald Trump som inte har något emot att bli frihetsberövad, vad det verkar. Ja. Men det kan ju bero på att han har tänkt något, jag vet inte. Nej, jag vet har inte. Han tänkt något, så har han ju tänkt fel naturligtvis. Han är ju som sagt fortfarande orange. Ja, så vidare och så vidare. Som sagt, Kiev-juntan, ja. Ja, det kom en äkta svensk in på sidan. En Lars-Göran Eriksson. Vad är detta för skitsnack? Verkar vara pressmeddelanden från Putin. Formuleringar som Kiev-juntan och befriandet av Donbass är direkt från Kreml desinformationsapparat. Ha en intressant tid framför dig då, Lars-Göran. Ja, det blir spännande för dig. Ja, det är ju många som sitter på den bänken alltså. Och nu nu känner de behovet att börja kommentera helt plötsligt. Nu skaver och svider. Och det måste ju vara någon annans fel. Ska vi avsluta med Reines myra då? Det tycker jag, den är bra. Ja. Sen du eller jag. Jag kan ta den. Jag förundras över dumheterna, fakta hävdas enbart på en känslomässigt grundad tanke från någon som har fått höra vad som är rätt och fel från en tredje part hela sitt liv, med fortsatt tro om att det är den enda sanningen. Verkligheten är inte per automatik lika med just din sanning. Verkligheten är ett gemensamt faktum, och din sanning är en individuell känsla baserad på hur du väljer att tolka och bearbeta det intryck som du tar in. Så, ska du hävda fakta, se då till att sakligt kunna bryta ned vad du anför verklighetsanpassat. Och med det så kan vi väl säga att vi skickar den till herr Eriksson där som hade invändningar innan och funderade på. Ja. Tackar allihop för visat intresse, och sen så hörs vi på här nu vad det lider. Det gör vi. För nu kommer det bli annat. Ja, fast jag vet inte, det känns lite som det blir en halvlång vecka på något sätt. Men det kommer. Ja, det är mörkt alltså. Det är mörkt. Det ska vara mörkt alltså. Det känns som det skulle kunna bli en lite mörk vecka på det sättet. Vi får se. Ja, vi får se. Alltså, vi får det är se. Inte samma sak som att det inte kommer en massa... I det här mörkret så kommer det ju komma. Och... Finns det mörker så måste det komma ljus. Det är det enda som kan komma, helt enkelt. Det är ju det liksom. Så är det. Ja.
Men det, kära vänner, så ja, trevlig måndagkväll, så hörs vi senast på onsdag. Så blir det. Hej. Ciao.